Säg dumt. Linn, varför tog du så mycket bänk idag? Linn, varför tog du så mycket bänk idag? Jag såg dig så att det var därför. Ja. Jag vill imponera. Ja. Bra Petra! Oj, oj, oj! Akta ryggen på land! Ska du ha de där skridskorna eller ska du ha de där skridskorna? Alltså de där svarta. Eller ska du ha de här? Ja, men ska du ha de här fortfarande? Ja. Oj, oj. Hej, hej! Jag här. Fortsätta. Nej. Straffa står det där. Det kommer inte bli kul här. Varför då? Man ska, det är bara du själv. Det är typ så tre skär som man... Så ramlar man. Jag har ju den största fienden där man. Bra. Nej, Pirti får göra det. Pirti! Pirti! You go! Ja, alltså ska jag komma här då eller? Ja. Åh jävlar, vad jag ser så här är bra. Ja, jävlar! Nej! Bra, bra Pitti. Ryggen! Bra Pitti. Bra Pellan. Verkligen lova. Så att tack för oss. Ha det bra. Vi ses.